1, 2, 3, 4, 5. Okej, all right. Men det här är så konstigt. Jag tror det här. Okej, ladies and gentlemen, för er som lyssnar. Det där är okej. Okej, okay, vi kör på det. Okej, okay, redo? Kör från början. Out. Yes. Mm. Out of den spelar den. Yeah. All right, för er som lyssnar på oss just nu, okay, du lyssnar på the bästa radio. All right, för er som lyssnar på oss just nu, du lyssnar på the voice of Tensta Radio. Men utan oss så bort nåt tid. Låt oss lyssna på en låt som heter... Ring Moses och se till honom att jobba. Och jobba så här. Och göra allting. Och bli hämta grejer och sjunga och dansa. Och ta hand om barn samtidigt. Man börjar vänja sig. När man vill göra någonting bra för sitt område. Då måste man engagera sig allting. Och bli en förebild så att... Att det blir fler och fler boende som... Och som gärna vill vara med. Det är det som behövs för att kunna sätta stopp för våld och brott och sånt. Så att alla har hjälpt till och har koll på allting som händer. Så att det är väl mina förhoppningar. Yes. Ja. Så det som är... ibland... Du vet, här vi har ju så många folk som videor saker som vill engagera sig. Vi måste nästan kolla att det är någon som passar grejerna. Välkommen hit. Den mannen som blir skjuten och blir mördad här. Personligen, jag som tagit hand om honom och hjälpt honom första hjälpen. Då kan jag säga att mitt liv har verkligen förändrats. Och jag kommer bli aldrig den personen som jag var innan. De är förvirrad. De behöver hjälp. Stöd från oss vuxen. Och lämna aldrig ensam dem här i torget. Nej, i centrum. På natten. Det var så Tensta upplever jag är med ofta och sprider positiv energi i de flesta arrangemangen här ute. De är en positiv kraft i området och de vill vi absolut stötta så mycket vi kan. Idag i Sverige, jag tittar runt, jag tittar genom fönstret och det oroar mig det jag ser. Min andra fråga är... En del tror jag inte riktigt förstod vad det handlar om kanske. Och vissa blev sura, kanske inte fattar vad man egentligen gör. Vissa uppskattar det, så det är ganska blandat. För är vårt exempel som kan ni ha visat. Jag hoppas att den här blir den tid. Hitta varandra och jobba mot vård och hitta omsättning och respekt mot varandra. Tack så mycket. Jag kommer hit till Sverige 1992. Om man säger okej, vart är mitt hem? Sverige fortfarande mitt hjärta, pumpar blod i min kropp. Jag hälsar dig vanna. Din sol, din himmel, dina ängder gröna.